Familjen Gudetti har i två omgångar bott i Kenya och det var där fotbollsintresset började. Som 11-åring spelade han i Matare United som 2003 åkte till Norge och vann en stor turnering. Och redan då märkte man vad den unge talangen siktade på. Som Beckham började i Manchester United och slutade i Real. Sen som 13-åring flyttade han hem för att spela med Brommapojkarna igen. Och två år senare skrev han på för Manchester City som ungdomsproffs. Dagen han fyllde 16 år gästade han SVTs eftersnack och drömde om VM. Jag vill ju spela VM 2010, det har varit mitt mål rätt länge och många brukar skratta lite som åt det. Som 18-åring? Ja, precis, som 18-åring då. Och jag, om inte jag tror på det så vem ska då göra det? Jag tror om man siktar mot stjärnorna kanske man ramlar och då faller man på molnen liksom så. Varför inte?